Hej och välkommen till den här föreläsningen som ska handla om inkomstslaget kapital. Inkomstslaget kapital är lite annorlunda än till exempel inkomstslaget tjänst. Och det har att göra med uträkningen av skatten. Det är dels en annan skattesats med 30% som är en proportionell platt skatt. Men vi har också att i kapital så har vi inte riktigt samma modell som i tjänst. Tjänst så har vi ju lön plus förmåner minus olika avdrag minus allmänna avdrag minus grundavdrag. Så vi har en uppifrån ner formel kan man säga. I kapital så har vi istället att vi får kolla på olika typer av inkomster. Och så får vi se om den här inkomsten ska beräknas på något särskilt sätt och om den ska kvoteras. Och med kvotering menar vi att vissa inkomster ska man bara ta upp med 22 trettiondelar eller 5 sjättedelar eller 70% och så vidare. Det vill säga även om den faktiska vinsten kanske är 60 000 så ska man bara ta upp 50 i vissa fall. Eller om förlusten är 100 så ska man bara ta upp 70 i vissa fall. Och det kallar vi för kvotering. Sen i kapital så går vi igenom alla de här olika typerna av inkomsterna och utgifterna och räknar ut dem lite som från vänster till höger. Löpande inkomster och utgifter, kan vara värdepapper, kan vara fastigheter och massa andra. Och räknar ut dem var och en för sig. Och sen när de är uträknade och kvoterade, då slår vi dem samman. Lite som i en resultaträkning, plus och minus. Och siffran vi får fram där i slutändan, det är underlaget för eventuell beskattning eller skattereduktion i inkomstslaget kapital. Men, first things first. Vad ingår i inkomstslaget? Jo, man brukar säga att generellt sett så ingår löpande inkomster och utgifter som inte hör till inkomstslaget näringsverksamhet. Det vanligaste exemplet är räntor, utdelningar och hyror. Hyror givetvis förutsatt att det inte är ett hyresbolag som får in hyror, för då är det såklart näringsverksamhet vi pratar om. Och utöver löpande inkomster och utgifter så har vi avyttringar, alltså försäljningar. Och då finns det särskilda tillgångar som när man säljer dem så ska eventuell vinst beskattas och underskott kunna tillgodogöras. Och det här handlar framför allt om fastigheter, bostadsrätter och värdepapper. Värdepapper då i form av aktier eller fonder. Så det är vad vi ska titta på framför allt i denna föreläsning. De som kan ha inkomst i kapital, det är egentligen bara fysiska personer eller de dödsbon som representerar fysiska personer. Annars så kommer man oftast att ha sina kapitalinkomster, om vi kallar det så, i inkomstslaget näringsverksamhet när det handlar om ett företag. Det betyder alltså att vinsten skulle kunna räknas fram med de här modellerna, men att sen resultatet ska beskattas i näringsverksamhet som omfattas av en annan föreläsning. Så, vad är det frågor vi ställer oss? Jo, vi ställer oss frågan hur en viss inkomst eller utgift ska värderas. Och där har vi någon form av beräkning, att det kan vara för att ta en fastighetsförsäljning till exempel, så kan det vara försäljningsersättningen minus mäklararvode, minus vad vi köpte fastigheten för, minus lagfart, minus pantbrev, minus förbättringar och så vidare. Och där får vi ut en typ av resultat. Så hur värderas inkomsten? Hur räknar vi fram resultatet? Och sen nästa fråga här till höger, det är ju då hur den här inkomsten ska tas upp till beskattning och hur mycket. För här om vi säger att vi har en fastighet och så räknar vi fram då att jo, men här har vi en privatbostad, det är en fastighet och när vi räknar försäljning minus mäklare minus vad vi köpt för och pantbrevsavgift och stämpelskatt och så vidare så får vi fram 300 000 i vinst. Då kommer vi just det här exemplet bara ta upp 220 000 till beskattning. Så även fast den riktiga vinsten är 300 000 så blir beskattningen bara baserad på 220 000. Och det här då vi kallar för kvotering. Så då kan det vara en skillnad mot den verkliga vinsten eller förlusten och den vinst eller förlust som man ska beskattas för eller få tillgodogöra sig.
Och vi ska börja med löpande inkomster och utgifter som är fokus för den här första föreläsningen, kapital. Löpande inkomster, där pratar vi framför allt räntor, hyresintäkter och det kan vara utdelning också. Och i de absolut flesta fall så kommer löpande inkomster att tas upp fullt ut. Det är ingen beräkning och det är ingen kvotering heller. Utan får jag in ränta, till exempel ett sparkonto, så har jag 2% ränta och jag sparar 500 000 där. Ja, men då kommer jag få in 10 000 i ränta då, och då är det en ränteinkomst, en löpande inkomst. Om jag hyr ut min bostad och jag får in 80 000 från den uthyrningen, så det är en löpande inkomst men beräknas på ett särskilt sätt. Och är det så att jag äger värdepapper och får utdelning med anledning av det här ägandet, så det är också en löpande inkomst. Och vi kommer här att ha en viss beräkning vid just hyresintäkter, och det kommer vi till. Men huvudregeln annars är att löpande inkomster både tas upp fullt ut, det är ingen beräkning och det är ingen kvotering heller, utan vi flyttar liksom löpande inkomster och utgifter till sista steget, där vi ska addera och subtrahera alla poster i kapital mot varandra för att få fram en typ av resultat. Så det enda vi ska känna till vad gäller utdelning på delägarrätter, det är det en onoterad andel, alltså en andel i ett privat aktiebolag, då kommer utdelningen att kvoteras med 5/6. Det finns också vissa fall kopplat till näringsverksamhet där om det är ett fåmansbolag som gör en utdelning, då är kvoteringen med 2/3 till och med. Men i denna kontext när vi fokuserar på kapital i en lite bredare mening så ska vi bara ha med oss det att utdelning från noterade andelar, alltså utdelning på företag som finns på börsen, du kan köpa dem på Avanza till exempel, de utdelningarna tar man upp fullt ut. Ingen särskild beräkning, ingen kvotering, bara flytta dem till sista steget där vi ska räkna ut det. Däremot om det är en onoterad andel, då ska utdelningen kvoteras med 5/6. Så har vi till exempel fått en utdelning från ett onoterat bolag och den här onoterade skulle vara 60 000. Ja, då kommer det att vara 50 000 som man tar upp, alltså 5/6. I det här exemplet så har vi tagit att noterat 100 och noterat 50 fullt upp, medan det onoterade här då, där vi har 5/6, ja, då kommer vi ha 75 000 och vi kommer ha 27 000. Och när man då adderar dem, då tar vi inte upp dem fullt ut, utan vi tar endast 5/6 av dem. Så det här exemplet, där skulle man kunna tro att när vi räknar ihop alltihopa så blir det 252 000. Men det blir det alltså inte då eftersom att de här 75 och de här 27 de kvoteras med 5/6. Man kan helt enkelt tänka att vi kan ta utdelningen, dela den på 6 och ta gånger 5 och så mycket tas upp till beskattning. Inkomster från uthyrning ska tas upp i sin helhet. De ska inte kvoteras på något sätt. Men det finns en hel del avdragsmöjligheter här. För det första så får man göra ett avdrag på 40 000 kronor per bostad och år. Så oavsett så kan man säga att alla hyresintäkter upp till 40 000 kommer att vara skattfria. Det kommer till och med vara lite över 40 000. Men vi kommer till det. Så vi kan alltid ta hyresintäkterna minus 40 000, för det schablonavdraget finns alltid med. Sen, om det är en bostadsrätt eller hyresrätt, då får man göra avdrag för den faktiska avgift eller hyra som uthyraren betalar. Låt säga att jag har en avgift på 30 000 per år och så har jag hyrt ut en bostad för 70 000, alltså jag har hyresintäkter på 70. Från de 70 så kommer vi först dra 40 schablonavdrag. Och sen så kommer vi ta min egen avgift på 30 och då kommer vi hamna på 0. Det vill säga jag kommer inte beskattas för den här hyresintäkten. Om det istället är någon form av bostad där det inte finns hyra eller avgift, alltså en villa eller fritidshus, då får man istället göra avdrag med 70% av hyresintäkterna. Så tar vi samma exempel igen där jag har fått in hyresintäkter på 70 000. Då får vi göra schablonavdraget på 40.
Och sen så får vi göra ett avdrag med 20% av 70 000 hyresintäkterna, vilket är 14 000. Så i det fallet skulle vi hamna på 16 000, vilket då ger att jag ska beskattas på 16 fastän den egentliga hyresintäkten är 70. Värt att nämna, det är att man aldrig får ta med ett underskott från uthyrning. Så skulle jag hyra ut 40 000 och så säger vi att jag får göra avdrag så vi hamnar på minus 30, då kommer man helt enkelt inte ta upp uthyrningen överhuvudtaget. Så underskott kan inte räknas med, men överskott räknas med, dock på ett väldigt, väldigt förmånligt sätt. Och här har ni helt enkelt exempel där ni, om ni vill, kan pausa videon och läsa igenom exemplet för att få konkreta siffror framför er. När vi sen kommer till löpande utgifter, då är det egentligen samma princip, att löpande utgifter är avdragsgilla om en motsvarande inkomst skulle vara skattepliktig. Det här är vi återigen inne på reciprocitetsprincipen som vi har nämnt i tidigare videor. Och det betyder då att en utgift är avdragsgill när vi kan koppla den till en skattepliktig inkomst eller att den här typen av utgift hade varit skattepliktig om det istället var en inkomst. Så här brukar det framför allt handla om ränta på lån. De flesta har ett bolån, de betalar ränta på det. Betalar jag en ränta på 50 000 per år? Ja, det är ingen beräkning på de 50. Det är ingen kvotering på de 50, utan vi bara flyttar dem till vad jag kallar här för slutberäkning, där vi har färdiga resultat som är beräknade och kvoterade och som ska adderas eller subtraheras för att få vad vårt faktiska resultat i kapital i sin helhet skulle vara. Thank you.